Den enfaldige bonden. Sagor från Kurdistan. Återberättad av Soren Häggby. Det var en gång en enfaldig bonde som bodde i Kurdistan. Hela dagarna låg han hemma i sin säng och väntade på att Gud skulle sända honom mat, pengar och kläder. Han hoppades att det skulle komma ner till honom genom skorstenen, för han ägde inget, bara en träpock. En dag fick hans fru nog. Gå nu upp, make, och gör något, skrek hon. Snart vill våra grannar inte längre hjälpa oss. Du ligger ju bara och latar dig i din säng. Hon fortsatte att gräla på honom. Till sist steg han upp, tog sin påk och gick sin väg. Vart skulle han ta vägen? Jo, han skulle leta upp Gud, som inte hade hjälpt honom. Och så skulle han slå ihjäl Gud. När han hade gått en lång stund mötte han en orm som låg i vägkanten. Vart ska du i den farten, frågade ormen. Fråga mig inte vart jag ska. Fråga mig hellre vem jag letar efter. Jag är en fattig man och jag letar efter Gud. Han har inte skickat mig något av det jag vet om. Därför ska jag slå ihjäl honom med min påk, sa den enfaldige bonden. Nu var han arg. Om du hittar honom, vill du då fråga honom något för mig, sa ormen. Vad skulle det vara? Jo, Gud har gjort 365 dagar per år. Varje dag äter jag, men ändå blir jag aldrig mätt. Jag vet inte vad jag ska göra. Den enfaldige bonden lovade att fråga Gud om ett råd och gick så vidare. Snart kom han till ett stort slott. Han var så hungrig att han inte kunde vänta på mat en enda sekund längre. Därför sprang han rakt förbi vakterna och kom in i en stor sal. Där satt en kung på en tron. Kungen blev mycket förvånad. Han frågade bonden vart han skulle ta vägen i den farten. Fråga mig inte vart jag ska. Fråga mig hellre vem jag letar efter, sa bonden argt. Så berättade han sin historia för kungen. Kungen blev glad. Han hade också något att fråga Gud om. Jag kan inte sova. Varken dag eller natt får jag en blund i ögonen. Den enfaldige bonden lovade att be Gud om råd. Som tack fick han god mat och en mjuk säng att sova i. Nästa morgon gick bonden vidare. Plötsligt slutade vägen vid en bred flod. På andra sidan floden såg han ett stort, konstigt hus. Bonden var säker på att det var där Gud bodde. Han såg sig om, men det fanns ingen bro och inga träd som han kunde bygga en flotta av. Otåligt gick han runt på stranden, muttrade och klagade. Hur skulle han komma över den breda floden? Plötsligt stack en stor fisk upp huvudet ur vattnet. Vad är det med dig, sa den. Varför går du här och muttrar och klagar? Vad det är med mig? Jag håller på att spricka av ilska, sa bonden. Jag är säker på att Gud bor i det stora huset där borta. Jag har letat efter honom i flera dagar för att slå ihjäl honom. Nu kan jag inte komma över den dumma floden. Och så berättade han hela sin historia för fisken. Jag är mycket stark, sa fisken, och jag tar dig gärna dit över. Men då får du lova mig en sak. Du ska fråga Gud varför jag inte kan få några barn i den här floden. Det lovade bonden, och fisken simmade honom över till andra sidan floden. Dörren i det stora huset stod öppen och bonden gick rakt in. Där fanns en lång gång
med dörrar på båda sidor. Han öppnade dem, en efter en, men alla de stora salarna var tomma. Till sist kom han till ett litet rum, där det stod en tron. På tronen satt en gammal man med långt vitt skägg. God dag, sa Gud. Jag satt just och tänkte på dig. Jag har precis sänt en massa fina saker ner genom din skorsten. Där hade du tur, skrek den enfaldige bonden. Jag har kommit för att straffa dig, för att du inte har hjälpt mig. Jag hade tänkt slå ihjäl dig med min påk. Men innan jag glömmer det, på väg hit mötte jag en enorm, avbröt Gud. Jag vet det. Du kan säga att den ska äta den första dumbom som kommer förbi. Då blir den mätt. Det var en kung också, som fortsatte bonden. Det är ingen kung, sa Gud. Det är en drottning. Hon ska sluta att ta sig en ny man gång på gång. Om vad väljer än och gifter sig med honom, så kan hon sova. Och så var det fisken som hjälpte mig över floden. Den ville veta varför. Säg till den att den ska spotta ut pärlan som den gömmer under tungan. Då kommer den att få massor av barn. Men säg det inte förrän den har hjälpt dig över floden igen. Bonden tackade Gud och gick. I floden väntade fisken spänt. Den tog bonden över floden och satt i land honom på andra sidan. Först då berättade bonden vad Gud hade sagt. Fisken blev mycket glad och spottade ut en stor, blank pärla. Pärlan får du som tack, sa fisken. Den är värd mycket pengar, men den enfaldige bonden ville inte ha den. Han hade ju allt han behövde där hemma. Glatt visslande gick han hemåt. Snart kom han till slottet. Även denna gång gick han förbi vakterna och in i tronsalen. Där satt drottningen. Nu är jag lika klok som Gud, sa han. Så nu kan du inte lura mig längre. Jag vet att du är en kvinna. Och så berättade han vad Gud rådde henne till. Drottningen lämnade salen utan ett ord. Lite senare kom hon tillbaka i kvinnokläder. Bonden kunde nu se att hon var en kvinna. En mycket vacker kvinna dessutom. Hon log snällt mot honom och sa: dig tycker jag om. Du ska bli min man och du ska bli kung. Tack ska du ha, sa den enfaldige bonden. Men det går inte. Jag är redan gift och där hemma har jag alla de rikedomar jag behöver. Och så gick han glatt vidare. Nu mötte han ormen. Så glad du är. Du har visst haft tur, sa ormen. Har du hittat Gud som du letade efter? Ja, det har jag. Och annat fint folk också. Vilka kan det vara, frågade ormen. Först var det en fisk som ville ge mig en stor och dyrbar pärla. Men en sådan gåva ville jag inte ta emot. Och så var det en vacker drottning. Hon ville gifta sig med mig och göra mig till kung. Men ärligt talat, jag har ju redan en fru. Varför ska jag ha en till? Och kung, det har jag ingen lust att vara. Gud har ju hjälpt mig. Han har redan sänt mig allt jag ville ha ner genom min skorsten. Mig då? Vad sa Gud om mig? Frågade ormen. Jo, du ska äta upp den första dumbom som kommer förbi. Då blir du mätt, sa den enfaldige bonden. Det är inte så svårt, sa ormen. För jag har aldrig mött någon så dum som du. Och så åt den upp bonden.